Övriga frågor? Ventilationerna på de övre våningarna funkar inte. Nej. Om jag säger bruna fötter, vad tänker du på då? Jag vet inte. Nej, för det är vad jag får när jag försöker duscha. Du stopp. Jag har loppet. Så låter det i bastun när säkringen går. Komfort. Vi installerar Sverige.